Okay. Spelar ni då? Ja. Man ska inte köpa skins efter tröja, man ska köpa skins efter man liksom gillar. Men hallå, vi beter oss bara vanligt, okej? Okay? Ja. Spelar du in just nu? Ja! Men följ mig på Instagram, okej? Okay? Anton, den här gången dör du inte av fall damage. Du dog typ 8 gånger. Eller han, ja, jag knockade 8 gånger av fall damage. Anton. Okej, så vad landar vi? Samma som förra gången. Paradise, jag ska köra kursen. Paradise. Hallå, efter fredag så sticker vi till Shifty. Vad vi har på, då kan vi vara med på cirkeln. Ja, om men hallå, det beror på om cirkeln är... Om cirkeln typ är ungefär som förra gamet. Ja. Och det hoppas vi då. Nu kör vi lite mer på kills detta gamet, okej? Okay? Mm. Jag kommer inte göra det. Jag tar hotellet. Okej, jag tar huset det förra gången. Jag tar poolen vid hotellet. Jag kommer in hit eller? Jag tror det där huset med poolen. Jo, det kommer bort. Jag tar hotellet längst upp. Vart är folket? Ja, de är högre upp än oss. Vi är längst ner. Jag har hittat en pump. Åh, jag har en grappler. Jag har en grappler och en ar. Ja, var grön och jag var tvungen att ta håren här uppe också. Jag behöver bara få lite chill nu. Okej, samla mass nu. Ja, mina mass var bra förra gamet. Ja, mina var bra i slutet. Nu snackar jag igen med Anton. Jag hade inga... Varför sa du, va? Att du ska samla mass. Jag hade typ inga förra gamet. Ja, det ska jag. Jag samlar mass direkt nu. Ja, jag håller på. Ja, jag får ta dina från sniper. Alltså lite spela lite en liten medalj till hotellet. Ja, det var Anton. Jag är inte. Jag lutar. Du har bara undervärningar kvar, men alltså. Ja, den vill jag ha. Min loot funkar. Jag behöver bara en A. Jag har en mini till någon av er. Ja, tack. Egentligen var Lukas först med att säga. Okej, okay, ja. Alltså jag behöver en SMG och en pump. Jag behöver en Jag behöver typ den, jag använder en sniper. Fjärde våningen typ. Nej, jag är ganska bra med den. Lukas. Skåpade. Men detta är mitt hus. Alltså jag är jättedålig med dem. Jag tror de här typ för fabrikerna eller vad nu är. Jag behöver lite mer loot. Och det fungerar. Och den. Jag har en chagg ifall någon blir riktigt låg. Inte jag. Kan jag dricka chaggen? Nej, men kan vi inte spara den? Jag vill liksom såhär... Kan vi se till den baken på? Tror ni jag träffar? Det var en grej. Christmas tree mitt i hotellet. Jag sticker... till zonen. Jag går för den här typ som flygplans hangaren eller vad det är, den här lilla explosionen. Alltså de borde valta flygplan istället för burst. Nej, burst ska de få. Men det har de kanske burst? Ja, alltså det blir av.
Ja. Han tar något nytt som bröst. Ja, men de har inte bort den. Han ni kan få en legendary heter Sniper 375. Okej, någon har varit här. Okej, du hugger jag trä. Jag håller på att hugga trä. Var är du, Noah? Jag stack till seken, sa jag. En långt ifrån oss. Nej, inte så jättelångt. Typ bara en sådär en 2 kvadrater. Jag är i G8. Alltså vi såg på geografens testament idag. Ja, vem är mest? Han Holger lossar, jag tror de var död. Nu måste jag verkligen få. Så här, jag tar heavy sniperen sen så sticker jag. Jag går inte. Vändningen är en direktkulan. Jag hinner. Jag kan inte stå. Nej, det kommer. Där det finns rift. Det kommer folk. Det var jag som hoppade flygplan. Vart är folk? Nej, jag hörde dem, vad heter det? Det var Noah. Det finns jag är ju på väg något till Lukas. Ja. Jag springer åt Noah. Lukas menar. Jag skjuter dem från luften ifall jag kan se dem. Va? De har säkert landat. Vänta. Det var ett träd, så här. Folk. Det var jag. Klara ner dem. Jag får få en stor bildfight i... Vi tar med plan. Kom. Ja, var är planet då? Ja, där. På mig. Du kan göra det, jag kollar bara till och... jag försöker snipa dem. Han dog, en av dem dog. Åh, Bill Burton. Oh my god, det är så bra. Och Lukas är mitt inne till det. Knocka en. Och jag ser fler, Lukas. Jag tagit en 25. En dog av en pistol. Ja, det var fler som kom. Jag tagit en av dem 25. En av dem är jättelåg. Jag vet. Men så tar du honom. Jag taggar 150. Den där det var så. Han är på mig. Ja. Det är vardagligt för mig att höra. Taggar. Han taggar mig med en grenade launcher. Jag hör honom. Nej. Åh, gubbar! Jag behöver heal. Lukas! Han ligger bandor. Och Lukas, här får du minis och så. Harry! Jag har shag. Hallå, bygg runt mig. Snälla. Det är inte värt. Jag tog bara en rift to go, bara för att. Varför? Vafan, när kommer de inte? Oh, det är en skara där, den är min. Jag kan inte komma in. Och stack den ner också. Oh my god. Du vet, det var inte den så lön. Det är jag som ska ta en legendary skara. Men kan jag ta den då? Jag är här. Snart.
Går inte alla, men oj vad långt ni ska. Hallå, är planet kvar, Lukas? Eller det finns en bra A här, det finns en bra A här. Ja, jag fan. Jag plan, Lukas, planet är kvar. Okej, vi tar planet. Men hallå, det är fett. Det är ganska lågt. Ja, det är jättelågt. Ja, men jag flyger bara dit. Men jag kommer liksom så här bara flyga dit. Jag är på väg till er. Ja, Anton, den är på dörrkortet. Åh, det läcker jättemycket här. Alltså, min loot är jättebra. Ja, min också. Jag gillar min loot. Nej, akta. Vad gör, vem gör det? Jag. Jag är jävla rädd, jag blev. Jag tror att det var en annan chefkart som var Lukas. Mhm, bil Lukas, du hör! Var? Oh, jag ser dem, jag ser dem! Jag är på andra sidan. Var? Ja, jag ser. Åh, han försöker snipa mig. Ja, oh, jag hör efter henne. Det var bra nu. Oh, bra, bra, bra. Ni fick han, ni fick han. Finisha, finisha. Bilen är, jag vet inte fan vad den gör. Det är inte så. Jag tror det var alla. Oh. Men han blir bara knockad. Nej, det är två till, det var en till. Ja, jag ser honom. Han är där vid... De är två. Kan jag få honom? Kan jag få honom? De är vid bron. Jag pussar. Ja, oh, jag knockar in med sniper. Nej, Lukas. Det var så jävla snyggt. Jag var tvungen. Hallå, hallå, kom Simon. Han ja. Knockade, han träffade jag efter knockan. Där var det jävla snyggt. Jag vill testa ha den med snäppen, men jag har inte haft den för länge. Ja, men kan jag få den sen? Eller nej, jag tar nu heavy sniper just nu. Just nu tar jag heavy sniper. Jag är så himla bra med den nu. Jag måste ha den. Hallå, jag går för kill record detta gamet. Jag har okay. Lycka till. Vad är det kan man kalla 13? 13, ja. Mitt i 9. Okej, okay, jag ska försöka gå för killrekord nu. Jag får ha 11 kills. Man ska ha grappler. Ja, det är det, men jag har inte plats för den. Nej, inte jag heller. I så fall så måste jag droppa mitt medkit. Jag droppar min SMG. Hallå, om det är någon som behöver shotgun bullet så kan de säga till mig. Danny, det finns ingen grappler. Mm, jag kan ta lite. Okej, okay, jag har 105. Mm, jag har 31, men jag kan ta lite. Tack. Lite. Mm. Bara en grapp. Bara. Grapp är så bra på att nu ska jag hålla minis. Ja, jag kan. Eller det, ja, om någon annan håller minis kan jag hålla medkittet. Jag håller medkittet. Jag håller minis. Varför droppar du en skar? Okej. Okay. Jag råkar. Ni med mig. Jag tar Antons minis. Vad fan säger du? Vänta lite. Men hallå, jag... Hallå, kommer ni? Ja, vi är på väg. Jag ska bara ta med kittet här. Folk är längre bort, Annie. Du ser det? Ja, jag vet. Jag ser dem. Jag är på väg. Den har snipern. Den var asnära. Lukas, om du sätter sönder väggen så kan jag snipa honom. Men jag vet inte dock vart han är, det är bara okej. Okay, okay. 1, 2, 3. Jag har en där borta. Var han ens med? Jo, alltså inte. Jag hörde inte ditt skott. Nej, jag hörde inte. Men din silence. Jag vet. Ja, det vet jag väl, men alltså den gör ju ändå lite ljud. Den bara ping! Ljudet är fett nice. Verkligen. Alltså jag tycker att crash och pusha folk, men jag bryr mig inte. Men... Jag tror de är typ Dusty Diner. Kommer flygplan? Ja, det kommer flygplan. Vänta, jag ser dem, de flyger upp till Dusty. Det kommer flygplan. Kom, flygplan, jag är bara mot... Och de är på väg till Anton. De var jättefina folk. Åh, oh, jag tagit en 50!
Nej, de stack Anton, det är lugnt.